Hej, Joakim Kans från HammerFall. Då är samtliga tester gjorda med craftern och jag måste erkänna att lastutrymmet är väldigt stort. Bränsleförbrukningen snål. Men det viktigaste för oss är ju ändå utseendet och det visuella. Så den stora frågan är, vad är coolast? Grabbar, Kans eller craften? Kans eller craften? Anders, kan du hjälpa Oskar? Han är lite klen. Pontus, mera vatten! Visa att du är mest true HammerFall! Gå på, Oskar! Kans eller craften? Kans eller craften? Ja, men lägg av nu! Killar, hallå! Skärp er! Oskar! Hallå! Var ska ni någonstans? Anders! Var ska ni?